Sitt långt fram på mattan. Placera fötterna tätt ihop och låt knäna falla ut lite lätt i sidan. Andas in genom näsan och ut genom munnen. Du kan också välja att andas in och ut genom näsan om det känns bättre. Andas in och sträck igenom ryggen. När du andas ut, runda ryggen och känn hur du drar naveln inåt bakåt. Fortsätt så. Fyll lungorna med luft när du andas in. Och töm lungorna på luft när du andas ut. Vänd blicken inåt. Fortsätt att andas in och ut hela tiden. Sträck ut benen och rulla långsamt ner kota för kota till liggande position. Lägg ner armarna längs sidan, handflator ner mot mattan. Vi går igenom pilatesposition. Sänk hakan lite. Sänk axlarna. För ihop fötterna tätt ihop. Och låt tårna falla ut i sidan. Andas in genom näsan. Och när du andas ut drar du naveln inåt mot ryggraden och aktiverar spänning. Lyft sakta upp höger arm, andas in. När du andas ut låter du armen gå ner in mot örat. För armen tillbaka upp, andas in. Sänk armen ner, andas ut. Lyft vänster arm, andas in. Sänk armen, andas ut. Aktivera magen. Armen tillbaka, andas in. Och sänk, andas ut. Lyft upp höger igen. Var noga när du sänker armen att du aktiverar spänningen och drar naveln inåt. När du sänker armen, tänk på att sänka axlarna mot mattan. Förläng lyft upp. Sänker armen. Och försök att hålla bröstkorgen så stilla som möjligt. Lyft upp bägge armarna, andas in. För armarna bakåt, andas ut. Lyft upp armarna igen när du andas in. Och sänker ner, andas ut. Aktiverar magen. Lyft upp, andas in. Och när du sänker armarna håller du så stilla i bröstkorgen som möjligt. Avsluta den sista. Slappna av i axlarna. Lyft upp bägge armarna, andas in och vänd handflatorna mot varandra, andas ut. Låt fingrarna sträva upp mot tak, andas in. Sänk axlarna ner, andas ut. Andas in, lyft upp. Andas ut och sänk. Låt armarna komma tillbaka ner mot mattan. Placera bägge fötterna i mattan och lyft upp hälarna. Lyft upp höger ben mot kroppen, andas in. När du sänker ner, andas du ut. Fortsätt att byta mellan höger och vänster ben. Tänk på att aktivera spänningen i magen varje gång du andas ut. Slappna av i axlarna. Placera bägge fötterna ner mot mattan. Andas in när du ligger på mattan. Andas ut, lyft upp. Andas in, håll kvar. Andas ut när du sänker ner. Fortsätt att jobba så. Tänk på att pressa ihop insida lår när du lyfter upp. Och sänk mjukt och försiktigt tillbaka ner till mattan. Dra bägge benen upp emot bröstet.
Lägg ner armarna längs sidan och sträck ut benen. Böj underbenen ner till 90 graders vinkel och lyft upp armarna ett par centimeter ovanför mattan. Andas in. När du andas ut, lyft upp blicken. Aktiverar små kraftfulla armrörelser. Andas in 2, 3, 4, 5. Andas ut 2, 3, 4, 5. Fortsätt så. Om du spänner i nacken kan du antingen lägga ner huvudet eller lägga en kudde under huvudet som stöd. Avsluta med att dra benen in mot kroppen. Vi ska gå vidare och jobba med en övning där vi rullar upp och ner längs mattan. Sträck ut benen och placera fötterna mot mattan höftbredd isär. Händerna som stöd under kroppen. Andas in och andas ut när du rullar upp. Andas in, andas ut när du rullar ner. Fortsätt att jobba upp och ner. Tänk på att inte spänna hakan mot bröstkorgen och behålla rundad rygg både på upp- och nedrullning. Gå bara så högt upp som du kommer. Om du känner att du rycker till i ryggen är det bättre att stanna i det läget och andas ut. För att sedan andas in och rulla tillbaka ner när du andas ut. Avsluta med att sträcka ut benen. I nästa övning jobbar vi med bencirklar. 5 cirklar åt ena hållet och 5 cirklar åt andra hållet. Sträck upp höger ben. Placera vänster fot ner på mattan och böj höger ben. Placera vänster hand på din vänstra höft och höger hand under bröstet. Börja cirkla inåt, neråt, andas in. Avsluta, andas ut. Och fortsätt att jobba med cirklarna. Känn att vänster hand kontrollerar att din höft är så stilla som möjligt. Och glöm inte att dra in naveln varje gång du andas ut. Byt håll, andas in, cirkla ut ifrån kroppen. Andas ut på vägen tillbaka. Avsluta den sista och placera foten ner på mattan. Sträck upp vänster ben och böj knät lite lätt. Lägg höger hand på din högra höft och vänster hand under bröstet. Börja cirkla. Inåt, neråt, andas in. Andas ut på vägen tillbaka. Håll både höft och bröstkorg så stilla som möjligt. Håll. Andas in, cirkla utåt, neråt. Andas ut på vägen tillbaka. Avsluta den sista cirkeln. Och sätt ner foten in till den andra. Kom upp till sittande position och sträck ut benen. Flytta dig lite längre fram på mattan och avsluta med händerna på vristerna. Nästa övning heter rulla som en boll. Det är viktigt att du tänker på att behålla ryggen rundad och blicken in mot kroppen.
Placera händerna under knäna som stöd och lyft sakta upp tårna ifrån mattan. Runda ryggen och vänd blicken inåt. Andas in och ut. Välj om du vill sitta och jobba i balans eller gå vidare till rulla som en boll. Andas in när du rullar tillbaka ner mot mattan. Andas ut på vägen upp. Behåll rundad rygg hela tiden och undvik att kasta huvudet bakåt. Avsluta den sista genom att placera fötterna ner emot mattan. I nästa övning aktiverar vi magmusklerna. Om du vill öka belastningen sänker du benet. Om du vill minska belastningen höjer du benet. Ligg ner på mattan och sträck upp bägge benen. Sänk vänster ben och dra höger knä in mot bröstet. Placera höger hand på utsida fot och vänster hand under knät. Andas in, andas ut, kom upp. Byt ben, andas in, andas ut, andas in, andas ut. Och fortsätt att arbeta så. Välj om du vill andas in och ut genom näsan eller aktivera utandningen genom munnen. Avsluta med att dra in bägge knäna och lägga ner huvudet mot mattan. I nästa övning för vi benen upp och ner. Tänk på att dra in naveln mot ryggraden varje gång du andas ut. Sträck upp bägge benen. Placera händerna som stöd bakom huvudet och lyft upp blicken in mot kroppen. Andas in och sänk benen. Andas ut på vägen upp. Fortsätt att jobba så. Varje gång du sänker andas du in. Och när du för benen tillbaka upp, andas du ut och aktiverar center i magen. Sänk bara benen så långt ner som det känns bekvämt. Du kan även böja knäna om det känns bättre. Avsluta med att dra knäna in mot bröstet. I nästa övning sträcker vi ut armar och ben. Tänk på att föra armarna tillbaka längs sidan. Andas in och andas ut, lyft blicken upp. Andas in, öppna upp. Andas ut när du för armarna tillbaka. Fortsätt att jobba så. Och tänk på att inte pressa hakan ner emot bröstet. Om du vill minska belastningen lyfter du bena högre upp. Om du vill öka belastningen sänker du bena lägre ner. Aktivera spänningen varje gång du andas ut. Dra naveln in mot ryggraden. Avsluta genom att lägga ner huvudet på mattan. Placera händerna på mattan och sträck upp bägge benen. För isär benen och placera händerna som stöd på baksidan av benet. Vänd blicken upp. Andas in och byt. Andas ut när du byter igen. Fortsätt att arbeta med benen. Om du vill avancera sträcker du ut benen. Behåll händerna på samma ställe. Avsluta genom att dra benen in mot kroppen och lägg ner huvudet. I nästa övning är det viktigt att runda ryggen och dra naveln inåt när du andas ut.
Kom hela vägen upp och sitt med benen höftbredd isär, tårna uppåt. Andas in. När du andas ut, runda ryggen, titta ner mot kroppen. Andas in, sträck upp. Andas ut, drar in naveln och tänk att någon drar dig tillbaka. Fortsätt att arbeta så. Behåll armarna i samma höjd. Och avsluta genom att rulla ner till mattan. I nästa övning ligger vi på mage. Tänk på att förlänga arm och ben innan du lyfter upp. Andas in och lyft upp motsatt arm och ben. Andas ut när du sänker. Fortsätt att arbeta så och variera mellan höger och vänster. När du lägger ner arm och ben, tänk på att dra in naveln och aktivera center. Du kan även tänka på att förlänga arm och ben innan du lyfter. Avsluta, sänk huvudet ner. I nästa övning lyfter vi upp både armar och ben och aktiverar små rörelser. Andas in 2, 3, 4, 5. Andas ut 2, 3, 4, 5. Och fortsätt så. Avsluta genom att vila på mattan. Kom hela vägen upp och häng tillbaka på knäna med armarna långt fram. Kom sakta upp och rulla axlarna framåt, uppåt, bakåt. Lägg dig sedan på rygg. Sträck upp bägge benen och för ihop fötterna med knäna ut till sidan. Låt händerna ta tag på ovansidan av fötterna och gunga sida till sida. För ihop knäna in mot bröstet. Lägg ner benen på mattan och vila en liten stund. Dra sakta upp ett ben i taget mot bröstet och koppla ihop fötterna. Kom upp till sittande position och sätt dig i skräddarställning. Placera händerna på knäna. Rulla axlarna framåt, uppåt, andas in och tillbaka, andas ut. Och en gång till, rulla framåt, uppåt, andas in och sänk axlarna, andas ut.